What did you feel? Titta på det här klippet från YouTube-klipp som heter I'm so ugly. Och sen när de är på tv-showen där så... Alltså, det klippet är otroligt rörande. Och sen att hon är med där och att de... Liksom, what did you feel? Liksom, grejen att man liksom... Hon, just hon, har sagt en sak. Och sen det här stora tv-programmet liksom också. Att jag... Yeah, was a soldier... In a war situation. Nothing to talk about. Nothing special. I mean, sometimes I live in Singapore. Henrik Dorsin lives in Africa. What's the deal? What's the point in? Well, lost my ear. You know, half the ear. And then they sue the ear back in a war hospital. And nothing special.